Kolla bara så att båda syns i kameran nu, kan ja, blunda. God morgon! God morgon, god morgon, god morgon! Det här är del två av Vad fan är det som låter? Vi lovade att göra det ifall ni ville det. Och exakt, det gick vi tillbaka och såg att ni ville. Och då, men det var fan länge sedan. Mm. Då är frågan, vad fan är det som låter egentligen? Är det Kalle som fiser? Det vet vi inte. Det vet inte. Det kan det vara. Vi vet inte det. Den av vi som gissar rätt först får ett poäng. Förra gången så blurrade inte vi det som vad fan det var som lät. Så ni hade ju inte någon chans att gissa det hemma. Men den här gången så gör vi det. Och vi blurrade en minut. Det kommer komma en stoppklocka när det är 10 sekunder kvar. Och vet ni inte vad det är, ja då får ni spola tillbaka helt enkelt. Förresten, vi har sett att många av er som tittar, ni subscribar inte på kanalen. Nej. Fan håller ni på med? Gör det. Subscribe fucking. Ja, ni fuck fan, ni tittar då. Ja, men det ska vi säga ärligt. Vi blir jävligt förbannade. Ja, faktiskt. Subscriba på kanalen. Okej, blunda. Nej, det får inte finnas någon chans att ni ser. Nej. Jag ser det, ni kan titta. Den här avdelningsskärmen är till för att vi inte ska se. Jag kommer börja jävligt milt, men sen kommer det eskalera. Syntes du i kameran nu? Ja, jag är med. Helt säkert. Jag blundar nu. Ja, jag är med. Nej. Men jag ser ju Lukas, jag ser ju att jag är med. Jag är med, gå tillbaka. Nej, jag blundar ju. Nej, jag blundar ju för fan. Sälla lite. Sälla, alltså. Vi har ett litet tips också till er som tittar för när ni vi kör igång här. Sätt på er hörlurar. Ja. Då blir det hela mycket mer bättre. Är ni redo? Ja. Man måste säga sitt namn först. Ja, för det är ju poängsystem också. Ja. Det får vi inte glömma. Får du lyssna? Ja. Vad är det jag gör? Jonas. Ja. Du knorrar inslagningssnöre. Ja. Ja, det var det. Nej, men fan också. Kolla. Ja, men. Ja. Jag tänkte att det var lite jultema. Men det här, nu eskalerar det. Vi har börjat milt. Är ni redo på nästa? Ja. Han står där och drar snöre. Det var ju rätt simpelt också. Kommer du ihåg förra gången när jag hade en marulkshuvud? Vad fan? Fan, Jonas. Det luktar skit i hela jävla studion. Är ni redo? Nu måste ni faktiskt blunda hela tiden. Ja. Oj. Ja, för att det finns risk att ni ser detta. Så ni måste blunda genom den här hela vägen. Och så måste ni säga ett namn när ni ska gissa. Frida blundar alltid när vi har samlag. Blundar ni? Mm. Är ni redo då? Ja. Du tänder. Jonas. Nej. Oj. Nu kör jag. Ja. Tomteblås. Jonas. Ja, gissa. Tomteblås. Nej. Nej, det var det inte. Jonas, ja. Du har Ax som du sprayar på en sticka. Ja. Är det Ax? Ja, men sälj. Jävlar, vad bra gissat. Jävlar. Jag kände ju lukten. Och så kände jag värmen. Men jag kände fan värmen av elden. Gjorde alltså. Du det? Ja. Hur fan kunde du ta det där tomteblås? Det låter ju. Jävlar. Är vi redo på sista? Ja, det sista, det har gått skitsnabbt. Fan, Jonas leder också. Satan vad jag förlorar alltid. Böj dig fram. Vad ska du göra nu? Ska du böj dig fram. Ska du köra upp en hammare i röven? Och så ska du gissa vad det är han kör upp i röven. Är det här det grejen du gör nu? Nej, jag har inte börjat än. Det låter sjukt, va? Åh, fy fan vad jobbigt ljud. Är det? Åh. Det lät som en sån här jobbig vindrus paket som plast. Ja. Okej, jag börjar nu. Är ni redo? Ja. 1, 2. Va? Jonas? Ja? Du smashar vindruvor. Nej. En gång till, gör det igen. Ja. Lukas? Ja? Det är en sån där emballage med luft i som du smäller. Nej. Ni får inte titta hit. Nej. Är du med? Ja. Hör det igen. Ja. Nej, men. Vad är det? Va? Vad är det? Du slår på någonting ju. Nej, ni får inte kolla hit. Nej. Jag kör igen. Ja. Jag tror att ni där hemma har säkert ingen, kan inte veta vad det är. Du smäller något med luft i. Det är något med luft som du smäller. De där hemma ser något, tror jag. Är det rätt? Vadå? Är det rätt att du smäller något med luft i? Nej. Pang. Nej. Pang, ge en liten ledtråd då. Gott. Gott kan jag säga. En gång till. En gång till. Godis. Är du med? Ja. Va? Du skämtar. Jonas. Ja. Du smashar skumtomte. Nej. Jonas. Ja. Du smashar marshmallows. Nej, du hörs igen? Ja. Jonas. Ja? Du skallar en pepparkaka. Nej. Vet du vad man hörde? Det är jobbigt för honom. Okej, men lite. Ja, det är jobbigt, ja. Alltså, ni kommer aldrig gissa det. Men du drar en sån grej man drar på julafton. Vad heter det? Det är ju jävligt brittiskt. Äter du nu? Ja. Det är okej, Jonas. Mm. Det är ju sönder. Vad heter det? Fan vad han låter. Vad fan heter det? Den där jävla vita. Oj, sockergrejen. Vad fan?
Vad fan heter? Jag gör det en sista gång nu. Ja. Vänta, vad heter det? Lukas, vad heter det? Nej, du puttar till den igen. Vad heter den efterrätten med banan, glass och maränger? Du känner maränger. Nej. Fan. En gång till. Gör det en gång till. Är det så jobbigt kan det inte vara? Jag gör det sista gången nu. Ja. Gissar ni inte det, då får jag säga vad det är. Varför är det jobbigt för dig? Kan ni? Du, vänta, Jonas. Vill du ta ett tugga av ett salladshuvud? Nej. Vad är det du drar loss? Du drar loss något från en frukt. Nej, alltså ni är inte ens nära. Det är en frukt, nej. Eller hur? Det är visst. Fan vad det låter. Det är ju slaskligt. Jag gör den sista gången nu. Men, va? Va? Ska jag visa? Ja. Jag skallar det. Nej men. En toalett. Nej men. Vad i helvete? Va? Varför gjorde du så? Vad fan sa ni att jag gjorde? Och jag sa ju skalla. Det är inte en tårta. Nej men. Vad i helvete? Vet du vad jag hörde hela tiden? Det var och sen var. Det här var bara sjukt, Kalle. Jävlar vad gott. Det var jättesjukt. 2-0 hittills. Ja. Ja, det var bra. Kör vi. Ja. Kalle, du skär med en kniv i ett papper. Nej. Lukas, ja? Du skär med en kniv i något typ av träslag. Nej. Kalle, ja? Du skär med en kniv i en kartongbit. Nej, lyssna nu. Det är en sån där jävla spackelspade du vet, som du drar på någon jävla skit. Nej, jag kan göra upprepande gånger nu, så ungefär, ja. Lite mer den takten du brukar vara i. Ja. Kalle, ja? Du sågar i en träbit. Hur fan ska jag stå med en så? Den hade ju stuckit ut. Kör med. Nu är det min tur att gissa. Nej, det är det som. Nej, Lukas. Oh, vänta, vem fan var snabbast där då? Det är min tur. Okej, gissa då. Du hyvlar ost. Eller nej, inte hyvlar, utan räfflar ost. Nej. Kalle, du klipper med en sax i papper. Du river ost. Kalle, du river morot. Du river gurka. Nej, morot rivan. Med ett rivjärn. Du använder ett rivjärn och river morot. Jag tror där du har det. Var det rätt? Ja. Yes! Ja, jag vill ha rivjärn också. Det var ändå viktigt. Men jag sa ju rivjärn. Du, fy fan vad gott. Jag sa du använder ett rivjärn och river morot. Okej, lyssna nu då. Nej, det sa han. Lyssna nu. Fan, luktar gott. Lyssna nu. Ja. Oh. Oj. Jag har inte själv. Vad är det jag har i handen? Jag gör inget nu. Jag vill bara veta vad det är jag har i handen. Den här kommer bli klurig. Lukas, du har knäckebröd. Kalle, du tar en halstablett. Nej. Kalle, ja? En dumle. Nej. Var det nära? Nej. Kalle, ja? Du bryter en riskaka. Nej. Oh, det är bra alltså. Det är fan nära måste vara. Vet du vad? Det låter jävligt gött. Det här är jättesvårt. Ja. Så jag kommer säga, det är ingenting man äter. Riv så igen. Lätt, det blir lite du, det är frigolit. Du håller på med frigolit. Nej, så igen. Ah. Nu då? Nej, det är fel. Packchips. Det är packchips. Åh, vad skönt det är. Jävlar vad gött det är, va? Ja. Va? Är det? När han river. En gång till. Åh, va? När det, man känner verkligen hur det kommer där. Vad fan är det? Det här är inget ni har använt de senaste väldigt många åren. Kondom. Nej. Kalle. Ja. Karborreband. Nej, men det är inte. Nej, det är fel. Det är fel. Karborreband. Har det någonting med kläder att göra? Nej, inte kläder. Jag skulle säga mer ett skydd. Kalle! Ja? Det är en knäskydd. Nej. Hjälm! Det är ett ryggskydd, Lukas. Nej. Alltså, inte det ett skydd. På. Det är inte ett skydd för. Kondom! Det är inte ett skydd för att man inte ska skada sig. Det är ett skydd för något annat. Nu kommer jag ta på materialet. Mm. Ni har fan inte använt det här på 25 år. Men vi har använt det. Ja. När vi var små. Ja. Jag tror det är ett par skor som man spänner så istället för snöre. Vad är det heter? Ska jag ge en ledtråd? Och nu får ni vara jävligt snabba med namnen här. Ja. Jag kommer säga en sak. Sen kommer. Det här är inte min, det är Loves. Ja, men det fattar jag. Ja, det fattar jag. Men ni vet inte vad det är ändå? Nej. Ja, Lukas! Ja. Ja! Ja, det är ju en blöja! Ja! Yes! Det är en blöja! Ja, ja. Ja. Ja, det är ju så. Vad heter det? Ja, det är kameraband. Det är kameraband. Ja, nästa nu här. Den ska bli jävligt intressant. Det sista. Nu är det sista, ja. Jag har inte lika urflippad grejer som förra gången, utan jag har kört med vardagliga grejer man är hemma. Men jag kör igång nu. Det är bra också. Jag kör igång nu. Åh, vad gött ljud, va? Åh, det såg jag på Lukas. En gång till.
Ja, jag tycker själv att det var väldigt gött. Ja, jag vill veta vad jag har i handen igen. Kalle, ja. Med riskaka. Nej, lyssna nu då. Är ni med? Oh! Äter du? Nej. Det är en påse med någonting i som du gör sönder. Kalle, det är en chipspåse du trycker på. Är ni med nu? Ja. Nu kan det låta riktigt gött. Kalle, det är tejp. Det är någon gummi. Man äter detta. Nästan varje dag. Chips. Sallad. Ja, Kalle, du bryter av sallad från en salladshuvud. Ja, det är rätt. Ja! Yeah! Men jag sa ju sallad. Du sa inte din namn. Fan också! Fast det ska... Eller hur är det? Nej, namn. Ja. Du får ja. Den poängen. Lyssna nu. Jo, men det borde vi förstå. Det är så här... Just den här frågan kräver två svar. Och jag tänker, är det för lätt så får ni gärna lista ut. Alltså det finns många svar på den. Kalle! Ja. Det är en sån gris du trycker på, en sån leksak för djur. Nej. Jonas? Ja. Du är en sån älglockare. Jonas? Det är en trasig snorkel. Kalle, men det är en sån leksak för djur. En sån man trycker på som de biter i så den låter som en gris. Ja, det är det. En kossa är det då. Jonas. Ja, det är rätt. Det är rätt. Är det en kossa? Ja, det är fan rätt. Det är rätt. Det är en sån? Ja. Kul att han sa nej och du bara, jo, det är en sån. Okej, det är rätt. Jo, men det var att du sa att det var för en gris i samma mening. Så då kan jag inte ge rätt. Nu är det så här, jag kommer ta fram en till sån här. Och ni måste gissa vilket djur det är så fort ni kan. Okej. Okay. Det är två frågor i samma typ. Ska vi ta varannan då? Annars kan vi bara skrika ut. Ja, jag tror att det är en gris. Var det fel? Den låter ju exakt likadant ju. Det hade jag inte räknat med. Det är en gris då eller? Nej, det är ju inte det. Jag gissar på va? Ja, men då är det jag. Jag tror att det är en hörna. Nej, det är fel. Då är det en giraff. Nej, det är fel. En tupp. Delfin. Lejon. Fisk. Bondgård. Häst. Nej. Men jag, fan vad tjur. Jag trodde det här skulle... Det är inte alls som det låter. En katt. Ja, men fan, tänk nu. Typ. Ett lamm. Ja, det är rätt. Men vad fan, jag trodde han skulle låta... Jag tryckte aldrig på den. Jag tyckte att kossan lät jävla bra. Den låter inte som ett lamm. Den här är svår. Jag tror det här kommer vara jättesvårt. Är du med? Ja. Nej, men det sticker ju fram grejer här. Okej, okay, Jonas. Du bryter en purjolök. Startar fram där. Vad såg du att bipta? Så! Ja, det var så. Nej, fan! Vet ni vad? Fan, vad dåligt! Fan. Vill ni veta? Det här använder de i Hollywoodfilmer när någon har bryt... När man knäcker ett ben. Knäcker ben. Lyssna på det här. Är ni med? Oh yeah. Yeah. Tänk The Undead. Det känner man igen i ljudet. Ja. Tänk The Undead, du vet liksom. Ja. Oj, jävlar. Nej, en gång till. Okej, låtsas att jag bryter min hallå då. Ja. Säg 1, 2, 3. 1, 2. Ah! Det är som någon sjukt ut. Så gör du det så. Och jag bryter nacken på Jonas. Okej, testa en gång till. 1, 2. Ah! Ja. Nästa används... Har du kör fler grejer? Ja. Det är min andra. Nej, det är fjärde nu va? Ja. Men jag kommer köra mer än 3. Det är ganska liknande det förra. Så sticker ut en till lök här. Åh! Det är ett blomkål. Jonas, du kramar ett salladshuvud. Du bryter av ett broccoli. Vad fan? Låter det gett? Ja, men det är ju något sallads... Det är ju något med sallad. Det här används också i... Har jag sett. Bryter av en gurka? Nej. Oh. Jonas, du bryter selleri. Jättenära. Nära? Är det rabarber? Jättenära. Tackar selleri och rabarber. Du bryter... vad är det mer som är långt? Sparris! Nu har jag inte mycket kvar att bryta här. Ja. Jag tror ni känner på doften här snart också. Det är en typ av lök. Rödlök? Nej.
kanske är för svårt. Vänta nu, vad heter den jävla löken? Salladslök. Nej, vad heter den jävla löken? Eller vad heter den som du har i... Måste säga ditt namn. Är det inte selleri du har i? Kalle, det är salladslök då. Han sa ju du måste säga ditt namn. Ja. Men det var, ni får ingen poäng. Ni får ingen poäng för det, för det var så likt purjolöken. Okej. Jävlar vad grejer ligger där. Ni får poäng för det. Ni får det. Ja. Och fy fan gott det luktar, ja. Det är grand finale. Sista är supersvår. Alltså det här är, det är lite vrickat och... Ja, jag börjar. Är du igång nu? Ja. Lite vrickat. Kalle, du öppnar en silburk och kör ner fingrarna i den. Jonas, du runkar av en dildo. Nej, det är fel. Kalle, du kör ner fingrarna i en lösvita. Nej. Jonas, du kör ner fingrarna i en slimeburk. Och det är det, va? Ja. Nej. Ja, men du måste göra något mer ljud än det där. Ja, jag tar fram hela paketet. Oj, ja, det är slime. Ja, det är slime. Du håller på med slime. Det är slime. Nej. Du luktar ju slime i hela rummet. Alltså, ni har varit väldigt specifika. Jag vill bara ha grejer liksom. Ni har nosat liksom på... Slime? Nej, nästa. Lösfitta. Ja, det är rätt. Du har en lösfitta. Ja, men det är inte en sån lös... Jag sa ju att du pullar, eller kör ner fingrarna i en lösfitta. Nej, det är en mun. Nej, det här är ingen, det är inget sånt. Men nej, det är ett rövhål. Nej, det är inget rövhål heller, det är bara ett hål. Ja, men det här är ju en sexleksak som man liksom... Sådär. Har du använt den någon gång? Det har du visst. Det har du, jag kan ta en annan. Det hänger en lök på det. Nu kommer sista. Nu har jag... Nej, nu hör vi inget. Du drog ur sladden. Ja, men nu ser du. Åh, jävla. Vad fan gör du? Nej. Nej. Oj då. Du vet vad det är. Nej, nu får bara Jonas viska, eller gissa, för... Är du här, Jonas? Ja. Du bryter spaghetti. Oh, jävlar. Det var det, va? Nej. Jo, när du bryter... Tagliatelle, vad fan heter den andra tjocka? Tagliatelle. Det är någon jävla spaghetti i alla fall. Ja. Ja. Säg vad det är då. Jaha, ja, men var det inte det? Du kollade Jonas också. Det är nudlar. Aha. Ja, det är nudlar. Ja, nej, där fick jag inte rätt för. Vad innebär det här? Vem fick mest poäng av er? Du hade ju tre mot mig. Ska vi lägga upp det och visa? Så här ser poängen. Så här blir resultatet, ja. Fan också. Jävlar. Jag förlorar alltid i sånt här. Nästa gång så tänker jag att vi kan ta hit bävrar och så få hacka in ett trämaterial. Kanske någon tysk person. Vad har jag här bakom? Och så är en tysk person där. Vad är nu då? Du sönder bara jag växte. Åh, jävlar. Men hoppas ni tyckte om det här avsnittet. Ja. Det var länge sedan vi gjorde det. Det är spännande att gissa. Gör det här hemma. Det är kul. Fast inte spraya med eld och skit. Vi syns i nästa avsnitt. Så får ni fucka ur tills dess. Kör bra! Sätt på dem igen. Så ska jag bara göra grej. Nu ska jag fisa. Är du med nu? Ja. Är du med? Ja. Nej. Jo, lyssna.